Hello mga classmate, pasok tayo, Huwebes ngayon. School, bukol din. Drive muna ako papuntang school. Ulan, my God, ulan. Ulan. Malamig. Punta tayo. Oh, grabe, basa. Ayaw ko sanang pumasok, pero di pwede. Kailangan papasok. Grabe. Ito tayo sa parking. Grabe. Malamig, Jude. Ginaw. Yan. Iba talaga ang autumn sa Sweden. Malamig. Late na talaga ako, guys. Pero okay lang. Ano lang ngayon? Lesson lang, lesson. Walang test. Ayan, nandito na tayo. Ayan yung school ko. Ay, papunta na tayo sa entrance. Maulan masyado. Pagod, pero sige pa rin. School, bukol. Ay, yung entrance. Pasok. Mag-elevator tayo. Bigat ng bag ko. Late na. Pero nag-message naman ako sa teacher kung malilate ako. Alam naman niya. Na trabaho tapos nag-aaral. Late lang yung elevator nila. Yan yung mga room. Schelleren basement. Woning 8 first floor, second floor, and third floor. Sa third floor po tayo. Nakakahiya maliit pero ganun talaga. Babay na muna at ako'y papasok. Ger mottagaren sin uppfattning om situationen. Avsändaren avslutar med en rekommendation. Då föreslår man vad som bör göras eller vad man önskar att mottagaren ska göra. I ett samtal med SBAR-struktur vet mottagaren att sändaren kommer att avsluta med en rekommendation eller fråga. Mottagaren lyssnar därför aktivt på rapporten och har skapat sig en bild av situationen när rekommendationen kommer. Situation, bakgrund, aktuellt tillstånd och rekommendation. Jag tycker SBAR är väldigt bra. Man standardiserar rapporteringen så att samtliga inblandade får samma bild av patienten och på det sättet så höjer patientsäkerheten i och med att man vet att väldigt många misstag som begås det är just på grund av kommunikationsmissar. Det här hjälper till att eliminera det.
Vi kommer att visa några exempel på kommunikation mellan hälso- och sjukvårdspersonal om en patients tillstånd och behandling. Anna, 70 år, blir